Kärnfysik från klassisk mekanik. Om man söker på atomer så får man oftast en sån här bild. men Det här är bilden på Wikipedia. Den här kommer från att lösa Newtons lagar och den här kommer från att lösa kvantmekanikens, alltså Heisenbergs och Schürringers lagar. Men hur? Jo, det är samma angreppssätt, elektrisk kraft, alltså kolonkraft. Det är atomkärnan som är plusladdad som håller fast elektronen. Faktum är att det är mellan planetmodellen och elektronmolnet så fanns det sådana här mellanting där man verkligen använde Newtons lagar konkret i den så kallade Bohr-Sommerfeld-teorin, eller gamla kvantteorin. Och Som fysiker lär man sig att säga att det här är dåligt och det här är bra. Men det är väl värt att förstå planetmodellen som Rutherford la fram 1911. Det han gjorde var att beskriva experimentdata som ledde till upptäckten av atomkärnan. Så i den bemärkelsen är det här kärnfysik. I upptäckten av atomkärnan ingår att det här snarare är skalan på atomkärnan. Så vi borde rita så. Så låt oss fokusera på en kraft som håller fast någonting som går i bana. Och Jag hävdar att för att förstå kvantfysiska modellerna så behöver man förstå både de klassiska och de halvklassiska modellerna. Den mest bekanta kraften är tyngdkraft. Eller gravitationskraft som enligt Newtons gravitationslag ser ut så här med Newtons konstant G, stora massan M och lilla massan M. Och Den är attraktiv. Medan Coulombs lag är snarlik. Det är fortfarande någonting genom R2. Nu är det bara Columbs konstant. Fånga laddning hos atomkärnan. Fånga laddning hos elektronen. Precis som gravitationskraft är den attraktiv om det är olika laddning. Men är det lika laddning så är det som du vet repulsiv. Repulsiv elektrisk kraft kommer att vara vårt mål här. Men det är samma belopp av elektrisk kraft oavsett om den är attraktiv eller repulsiv. och Det kommer att vara värt att koppla det till gravitationskraft. Och ett tema här kommer att vara att ett energi. praktiskt sätt att beskriva kraft. Så Den potentiella energin i tre dimensioner är det här. Den här potentiella energin kan man få från en integral som räknar ut arbetet och flyttar någonting mot den här kraften. Jag gillar att bilda dimensionslösa tal. Så Istället för att använda radien i meter så kan vi välja en typisk jord månen radie Det kan vara 380 000 km. Då kan vi ha det som grundenhet, och dimensionslöst tal som bara säger 1 gånger en typisk radie. Istället för jorden och månen så kan vi ta solen och jorden. Då blir en annan typisk skala som är relevant. Vi kan till exempel ta en astronomisk enhet som är typiska avståndet solen jorden, cirka 150 miljoner kilometer. Och att vi tar det som en typisk skala betyder inte att det hela tiden är det avståndet. Utan att när vi flyttar oss så uttrycker vi allting i till exempel 1,5 gånger den här grundenheten. På samma sätt kan vi dela med den här konstanten som vi här kallar C0 och få en dimensionslös potentiell energi på den här axeln. För att få känsla för det, räkna gärna ut vad C0 är för till exempel solen och jorden. Men en poäng med att göra det dimensionslöst är att man lättare ser släktskapet med till exempel elektrisk kraft, som är elektrisk potentiell energi på samma sätt. Räkna ut då, vad är C1 här med Coulombs konstant, kärnladdningen och elektronladdningen. Så plottar vi potentiell energin genom den här konstanten och då ser plotten identisk ut med den förra plotten. Här kan vi ta till exempel en tiondels nanometer, en ångström, när det gäller var elektronen är i atomen. Vårt huvudintresse här kommer att vara en plusladdad partikel, till exempel en alfapartikel som repelleras av en atomkärna. Nu tar vi ett standardmått här som kan vara till exempel 10 meter till 15 meter. Därför att en typisk atomkärna är ungefär så här stor där A är masstalet och r 0 är någon 15 meter. Så, så länge vi väljer det här en bit utanför själva atomkärnan så är det här dimensionslösa talet ett bra sätt att beskriva var en plusladdad partikel är jämfört med en atomkärna. Om vi går tillbaka till Attraktiv 1 genom R kvadratkraft, så var den potentiella energin minus 1 genom R. Gå tillbaka och titta nu redan glömt bort vad de här var. Är det jorden så kommer den alltså fara i den här potentiella energin som om det var en sån här backe. Så vi kan hitta en stabil bana här om det inte är någon friktion. Och som förut kan vi bilda en dimensionslös potentiell energi. Så kommer 1 igenom raden i det system vi nu betraktar. Förresten, det kan vara bra att kunna göra en sån här plott. Det gör ju den här filen som du kan ladda ner härifrån. Notera att plotten visar energi som funktion av X och Y. Så den här höjden här är abstrakt, det är mycket potentiell energi partikeln som rör sig har. Det betyder inte att den rör sig i höjdled. En annan kommentar är att dynamik är allmänt tillämpbart. Det här behöver inte vara jorden eller elektronen, det kan vara något helt annat. Försök komma på exempel på dynamiska system som inte är något sånt här. Och nu till den här repulsiva kraften. Då är potentiell energin en konstant genom radien som är dimensionslös. Vi kan skriva om det som en 1 genom R-potential. Plotta den på liknande sätt. och Vi ser att det är en sån här backe. Så Kastar vi in den här partikeln här så kommer den att länkas av, den kommer att svänga av här. Och Precis det här gjorde Geiger och Marston i sitt experiment 1913 som var kulmen av en serie experiment då de studerade deflektion av alfapartiklar genom stora vinklar. De hade ett radioaktivt preparat som gav alfapartiklar, de skickade in med metallfolie och tittade var alfapartiklarna tog vägen. De såg dem som små blixtar i det här röret. När de hade röret vid en viss vinkel mot den ursprungliga riktningen av alfapartiklarna så fick de så här många blixtar. Ta gärna titeln i ursprungliga artikeln om det har möjlighet. Men vi kan plotta till exempel med Matematica. Vi får så här många blixtar, alltså många partiklar som kommer ut vid en viss vinkel. Och Vi sätter avtag ganska snabbt med vinkeln. Så Jag tycker det är fantastiskt. En del studenter tycker jag. Ja, svartvitt kort från 1913. En direkt arvtagare till Rutherfords och geiger Marsens experiment. Det här är en händelse 2018 då två myoner bildas. I Atlas-experimentet behöver man inte sitta och titta i och rör. Man har fina datorprogram som samlar upp alla de här partikelstrålarna. Man får ett fint grafiskt gränssnitt där man kan studera varje liten detektorblixt. så att säga. Men för att gå tillbaka här, har vi någon teori som beskriver hur många blixtar det borde vara här som funktion av vinkeln. Ja, det var det Rutherford gjorde 1911. Så det står i Fysisk handbok F86. står Rutherfords tvärsnitt som säger hur många som kommer som funktion av vinkel. Det här är Coulombs konstant gånger alfapartikelns laddning, gånger kärnans laddning och inkommande partikelns energi. Man ställer upp en detektor och räknar till exempel på en timme hur många blixtar som kommer, hur många alfapartiklar som kommer. Och antalet alfapartiklar per tidsenhet i en viss riktning med en viss detektorbredd kallas Rate. Och det brukar skrivas som flödet gånger spridningstvärsnittsarean. Som är det här som står i den här formen. Man ska vara lite noggrann i den här formen, trots att det står så i Fysisk Hembok, Egentligen mer så här. För att få totalt antalet måste man egentligen gångra med hur bred detektorn är. Och det här kommer vi också korrigera lite senare. Men vad är det här flödet fi? Och dels är det hur många alfapartiklar vi skickar in per sekund som beror på hur radioaktivt vårt preparat är som vi skickar med. Men alfapartikeln ser också en hel metallfolie som kan vara någon mikrometer tjock, till exempel av guld och inte bara en guldatomkärna. Så vi har någon viss partikeldensitet i folien som vi skickar in mot med någon viss tjocklek x. och Vi har också en stråle av alpha-partiklar. och den strålen ser så att säga 1 gånger a gånger x guldkärnor. I fysiksammanhang kallas raten för Yield. Stora fi är hur många vi skickar in per sekund och area gånger hur många mål vi ser. Men påstår Rutherford verkligen att det här är den här kurvan? Ja, den stämmer bra med mätdata. Så det motiverar oss att försöka förstå hur kunde Rutherford 1911 räkna ut en sån här formel och testa det mot atom och kärnfysik från klassisk mekanik? Jo, man inför något som kallas stötparameter som hur långt partikeln kommer in från centrum på den här atomkärnan. Och det svänger den av och den totala vinkeln den svänger av kallas theta. Och Mindre stötparameter B, när man kommer närmare kärnan, ger större spridningsvinkel theta. Och I den här fetappen, appen Rutherford Scattering, kan man också prova den då förhärskande modellen som var Thomsons modell. Thomson som upptäckte elektronen. Men vi fokuserar på Rutherford modellen Här är vår guldfolie, här är vårt radioaktiva preparat och vi skjuter alfapartiklar. Så det Där är en förstoring där vi ser alfapartiklarna med närheten av de här guldkärnorna. vi gör det så svänger de av. Har man tillräckligt tunn folie så är det sannolikt att varje alfapartikel bara råkar på en ordentlig spridning. Och Vi ser här också för övrigt varför det kallas spridning. Det är som att man kastar en massa kulor och så sprids de åt olika håll. Men Zoomar vi in lite på guldatomkärnan så ser vi tydligare vad som händer. Vi kan också visa spår av banorna. Varje bana ser ut som en perbel. Här kan vi, ändå att vi går till ett tidigare grundämne i periodiska systemet och då blir det ju mindre Spridning. Så det här var ganska uppenbart från FET-appen. Men mer precis, så då tar vi lite klassisk mekanik. Rörelsemängdsmomentet R X P är bevarat, liksom totalenergin I initialtillståndet, då rörelsemängdsmomentet är rörelsemängden MV0 gånger så att säga, hävarmen för den här rörelsemängden. För det här funkar ju som en hävarm ungefär som M lika med R X F. Totalenergin är bara kinetisk energi när alfa-partikeln är väldigt långt borta. Så det är bara en halv mv kvadrat, om vi får räkna icke-relativistiskt. Men när vi kommer till punkten då alfapartikeln är närmast guldkärnan. Om du tänker på planetbanor kan du gissa om det här kommer att vara större eller mindre än V0. Totalenergin inkluderar då viss potentiell energi. Som i det här fallet eftersom det var repulsiv kraft, är det en positiv energi. Och sätter de här två lika så kan vi lösa ut V, som okänt. Så stoppar vi in det här. Så delar vi med en halv V0 kvadrat. Så får vi den här ekvationen som uttrycker energins bevarande. Om det gick för fort så pausa och kolla att du är med på det. Nu inför jag förhållandet lilla x som är det här. Då kan man lösa ut b kvadrat och få det här. Kolla också att du är med på det. Så För att påminna om det vi vill ha en relation mellan b och theta, så hur ska vi uttrycka det här i teta? En lättare fråga som en första övning är, om teta var det noll, krock. så nu kommer här, vad blir då minsta radien från energins bevarande? Men om teta inte är noll, så är det här väldigt litet kepler fast med repulsiv kraft. Så det är värt att repetera det. Och vi kan börja med att direkt lösa Newtons andra lag. Om det här är potentiell energin, så får jag en avdimensionaliserad kraft som är bara minus gradienten av V. Och I matematika skriver man det så här. Om jag sätter masshantighet. Har du laddat ner matematika filen som jag nämnde tidigare, så leta gärna reda på det här när du tittar på videon. Prova också att kompensantuppdela den här kraften i X och Y istället för att använda gradienten. Det är samma differentialokationer. Så om vi kastar en boll så sätter vi initialläge och initialhastighet så om vi sätter x0-y0 lika med 1 och 1 sätter vi initialhastigheten i x och ylet värden. Och I matematika skriver man in det så här. Så ser man åt den lös numeriskt. Så gör vi en liten animering med Animate. Då kan det se ut så här. Om vi kastar den här bollen. Så har den inte så mycket energi. Då kommer den att gå in i en bana. Det Är svårt att veta innan. Beror förstås på hur stark kraften är. Om vi kastar vi lite hårdare så kan det se ut så här. Och om vi fokuserar på bundna fallet, då blir det en ellips. Den ser inte ut så mycket som jordens bana runt solen, kanske mer som Halleys komet. Men hur gjorde Rutherford 1911 för att få en formel för det här? Relaterat till Kepler-problemet, men istället för att ta solen i fokus här, så kommer guldatomkärnan nu vara i andra fokus av hyperbeln. Jämför nu med videon där jag går in med en lösning av en tentuppgift Där vi löser F är lika med M och polära koordinater. I radiell riktning så har vi kolumnkraften, och här har vi a täta och det här leder till rörelsemängdsmomentets bevarande. I vanliga Keplerproblemet har vi en vinkel täta som är vinkeln i polära koordinater, antingen den här eller den på andra sidan. Men här kommer det vara praktiskt att kalla den fi istället. Och då mäter vi fi lika med noll här och kallar fi i oändligheten när den ett oändligt långt bort, som är asymptoten här för perben. Nu är det en väldigt bra övning att gå igenom hela tentuppgiften och göra om alltihopa för och Räkna ut formen på Keplerbanan. Det här är svaret. k blir det här, excentriciteten e blir det här. Keplerbanan med ett negativt K då kan man skriva så här om vi tappar utloppet av K. Så nu har vi hela banan som funktion av polärvinkeln som vi kallade Fi. här. För senare använder ni det bra att veta att cosinus av Fi-oändligheten som är definierad här är 1 genom excentriciteten. Det ser vi i den här formen för det då radien sticker iväg mot oändligheten när den här nämnaren går mot 0. Men nu med spridning av alfapartiklar mot en guldkärna, vad blir K? Jo, vi hade ju initiala L och L är bevarat. Så vi stoppar in initiala rörelsemängdsmomentet. Då blir det så här. Därför blir K bara b2 genom x där x var 1 genom det här förhållandet som vi inte såg tidigare. Nu ser vi direkt vad r-min är. Miniminradien är då phi 0. Så på vi in kos 0 är 1 och k absolutbelopp är b2 genom x så får vi att r-min är lika med b2 genom x gånger excentriciteten minus 1. Om vi nu går tillbaka till den här formen stjärna så ger stjärna följande ekvation. Vi kan direkt stryka bort b kvadrat, gånger upp x kvadrat, gånger här i kvadrat, så får vi den här ekvationen. Så kan vi lösa ut b kvadrat och får det här. Det här var vanlig algebra, kolla att du är med på det. Och För att relatera det till vinkeln theta, lite trigonometri. Det här gällde enligt Keplerbanan. Men vi ser här att det här gäller, för banan är symmetrisk kring minimiradien. Så vi löser ut fi-oändligheten. cosinus av fi enligheten blir då sin theta halva. Så nu stoppar vi en e lika med 1 inom det här, det vill säga det här, här och får följande uttryck som vi kan skriva på gemensam nämnare. Vi ser att det här är då cos kvadrat. Därför blir det totalt Kot kvadrat. Och tar vi roten ur så har vi den här ganska enkla formen, Där x återigen är det här förhållandet som vi introducerade tidigare. Så det här var inte den snabbaste vägen till lösningen. Jag försökte bara använda elementära egenskaper hos Keplerbanan. Men har man lite erfarenhet i planetdynamik som Rutherford hade så kan man ta en genväg. Här är en variant på genvägen. att Om du tar räkna ut det här direkt utan att veta varför du ska göra det. Så stoppar in E som vi hade här. Så får du det här uttrycket. Och De här ettorna tar praktiskt nog ut varandra. Och stoppar in uttrycket vi hade för K så får du att det blir B genom X. Och Då är det klart. En kort liten övning att visa att det här stämmer. Så Vi har alltså den här fina formeln för given initialhastighet, given massa och givna laddningar. Så kan vi räkna ut vad stödparametern ska vara för att en viss spridningsvinkel ska resultera. Och vi ser att har vi mindre stödparameter. så får vi större spridningsvinkel. Teta 1 är större än Teta 2 om den här lilla träffytan är mindre än den här träffytan. Alla som träffar den här lilla aren sprid minst så här mycket som vi såg i fetappen. Så det är en praktiskt användbar formel men det går inte riktigt att jämföra med Geiger &amplms experimentdata. För de ställde en detektor vid en fix vinkel och räknade hur många som kom dit. B var inget vi kunde kontrollera i experimentet. Låt oss helt göra oss av med B på följande sätt. Betrakta ett litet area-element som är 2pb omkretsen gånger en tunn tjocklek db. Och på samma sätt introducerar en enhetssfär här där en partikel som flyger i den här asymptotiska riktningen, täta. Vi tänker oss att vi har en detektor som vi kan rotera här, plussa ihop alla dem. Då tar det här bandet upp en sån här bråkdel av enhetssfären. Eftersom höjden här är sin tätta, om vinkeln här är tät och, och radien är 1 Så begränsar den här uppställningen lite grann. Kontentan var att vi kan införa det differentiella tvärsnittet, det sigma, det omega, där det omega är den här rymdvinkeln alltså den på det orange bandet. Och det här ger följande relation, där vi tänker oss B som en funktion av theta. Och Eftersom vi har räknat ut B som en funktion av teta från klassisk mekanik kan vi bara stoppa in den här funktionen här. Och Då får vi som följer, där X återigen är det här bråket. Eftersom det här är en avtagande funktion måste vi ta på slutbeloppet. Och kolla att du är med på att det är av det här, gånger allt det här, blir det här. Som var det som stod i Rutherford-formeln. Nu har vi alltså härligt Rutherfords spridningstvärsnitt från en variant av en härledning av Keplerbanan banan från Newtons lagar. I Fysiks kallas alltså kärnladdningen Qn och alfa Qx. Vi måste tänka lite till för att koppla det här hittills ganska abstrakta till Geigermastern-experimentet. Här är en tentuppgift. Du utför ett sånt här experiment. Du alfa-partiklar till en stråle, skickar mot en silverfolie och sätter en liten detektor vid olika vinklar, till exempel 75 grader. Då kan du från annan information uppskatta att det kommer miljoner alfapartiklar per sekund. Hur många partiklar föreser du kommer att registreras i detektorn på en timme? Och Poängen var att försöka mäta atomkärnans storlek med den här typen av experiment. Den här plotten visar egentligen histogram. Så Vi måste tänka oss att den lilla detektorn representerar ett vinkelintervall. Man själv får tänka sig här kanske plus minus tre grader. Eller så kunde detektorns area vara given. Då kan du räkna ut vilken bråkdel den detektorn täcker av arean hos en sfär med radie som är avståndet till detektorn. Så Den här formeln står också i fysisk Och Det här är antalet per sekund. Och de konstanterna är hur många alfapartiklar det kommer per sekund, som var en miljon. Tvärsnittsarean på strålen, som var en millimeter i diameter. Men Det tar ut sig mot A1 här, som var hur många silveratomkärnor som alfa-partiklarna träffar på när de flyger in. Så den här produkten måste räkna ut. Och Sen gånger den med hur mycket totalt tvärsnitt det är för en viss detektor. Eftersom det är mindre rymdvinkel framåt i experimentet så måste man egentligen ta hänsyn till den här faktorn. Men vid 75 grader är det här ungefär lika med 1. Så det spelar ingen större roll för den här uträkningen. Jämför som sagt också med Yield i Fysisk det finns många följdfrågor här, till exempel hur mäter man rörelseenergin? Hur mäter Geiger Guiber rörelseenergin? Jo, det går tillbaka till Rutherfords allra första experiment då han klassificerade strålningen Alfa och Beta. Man kan ju stoppa alfa bara med papper. Och utifrån det kan man se en modell för hur mycket energi de har. Och de enklaste teoretiska modellerna är för en alfapartikel mot elektron i atom med betesformel. För en elektron mot en atom så är det bromsstrålning. De här står i Fysisk Hammock under BT och här kan man slå upp mätdata som är vad räckvidden är. Och Definitionen av alla konstanterna och bägge formerna diskuterar jag i kompendiet på min hemsida. Nu har jag sagt det mesta väsentliga om kärnfysik från mekanik i den här videon. Nu bara några korta kommentarer. Först en liten historisk Hans Bete. Hans Bete och Werner Heisenberg träffades på det här fina kortet som jag får visa med vänligt tillstånd av Cornell universitetet. universitetet. som en lite insatt i historia bör inte missa betydelsen av det här datumet i det här sammanhanget. Heisenbergs roll i andra världskriget beskrivs till exempel i den norska tv-serien Kampen om tungvattnet i Casseris biografi om Heisenberg. Peter fick ju Nobelpriset för att lista ut hur solen lyser, men Rhodes beskriver hans roll i Amerikanska atombombsprojektet. Som en avslutning lite om den här typen av analytisk mekanik som för använder i sin bok. Standardmetoden vore alltså en andra lag, men i analytisk mekanik inser man att energi är en skalär storhet som ofta är mer effektiv än kraft. För till exempel cirkelbana så brukar man i elementär mekanik från kraftbalans räkna ut att v kvadrat är GM genom R och i så fall blir totalenergin det här. Faktiskt är C negativ, det var inte helt uppenbart från den här formeln där hastigheten kunde vara vad som helst. När vi allmän rörelse i planet och inte bara cirklar så är rörelsemängden inte bevarad. Då kan vi uttrycka V-täta i L och L är bevarat konstant. Så då kan vi baka in det här i lägesenergin om vi vill. Det var lite det vi gjorde här, att det här är en slags effektiv lägesenergi som bara beror på radien. Det som är bra med det är att det här nu ser ut som en endimensionell rörelse med den här rörelseenergin. Det här kallas för centrifugalbarriären. Och man förstår varför man plottar det. Den här barriären implementerar så att säga att eftersom rörelsemängdsmomentet är bevarat och totalenergin är bestämd så kan inte rotationshastigheten bli hur stor som helst. Plus upp den kurvan och den kurvan så får du den här kurvan. Så om vi kommer in till exempel med den här totala energin här borta sen rör sig en bit och går till den minsta radien här. Sen kommer den att gå tillbaka och sen upp igen. Och vi ser att hastigheten ändras i den här banan. Vi tar det igen. Vi börjar härifrån. så Titta både på den plippen och den plippen här när de rör sig. Dit, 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 dit. Rörelsemängden är inte bevarad. för Om någon gång har sett en animera det här, till exempel tidigare i den här videon, så går det fortare när vi kommer nära. Man har en separabel ordinär different som ser ut som det är, det täta lika med r kvadrat genom l gånger det här som beror på r. Så det är inte en helt enkel ekvation. Men matematikern kan lösa den. Då får man Keplerbanan. Efter sådana abstrakta tankegångar bör man gå tillbaka och rent naivt lösa Newtons andra lag numeriskt. Det kommer in någonting, det kommer ut någonting och vi kan jämföra med vår Keplerbana och känner oss ganska nöjda. Något som inte passar in här men som också är kärnfysik från klassisk mekanik är stöt. Allt där hittills har kraft på avstånd och om de krockar kan man betrakta det som stöt med en kontaktkraft. Stöten är inte nödvändigtvis elastisk för de här skulle kunna deformeras. Många exempel på kinematik med stöt av kärnpartiklar står i Fysisk handbok så bläddra gärna lite där och gå och titta på matematikafilen och fetappen. För utan kvantfysik kommer vi hit men inte längre.